Hej. Hej gubben. Max, vad tror du? Jag hade tänkt göra det här i segment. Vadå? Återskapa vårt hem från när vi bodde i det gamla huset. Jag fotograferade allting innan vi flyttade och sen har jag numrerat alla saker så att allt ska bli exakt. Vad säger egentligen mamma om det här? Vadå gubben? Ja, om att du struntade i att köpa den lägenhet ni hade bestämt och istället köpte grannhuset 20 meter ifrån vårt gamla. Hon är glad. Är hon det? Nej, hon tycker jag är sinnessjuk. Men bara jag har fått i ordning här så kommer hon att känna sig som hemma. Hur går det för dig då, gubben? Har du fått upp hockeyaffischerna i ditt rum? Jag ska bara bo här i 3 veckor. Så sa Björn Borg till skattemyndigheten också när han kom hem från Monaco. Vad säger du? Kan du hjälpa mig att hålla i spegeln så jag får till den precis som det var innan? Den satt ju alltid snett. Jo, men jag vet ju den vinkel som är så svår att få till. Ja, inte nu, jag måste jobba. Bara, vad kan du ha för viktiga saker? Du är ju bara ett barn. Som har gått handelshögskolan och praktiserat i London i ett halvår. Jo, vad pysslar du med då som är så viktigt? Jag gör kreditbedömningar. Vad är det? Jag gör bedömningar av de som vill låna pengar i banken. Vadå, är du en slags detektiv eller? Man måste veta om de har råd att betala räntorna. Har de det då? Ja, det är olika. Här till exempel är en som vill låna 15 miljoner. Men lille pojke, bara 22 år har han och 15 miljoner. Ja, alltså det är bara ett av lånen. På en vecka blir det över 100 miljoner. Jag måste byta bank. Hej älskling. Titta, märker du något? Nej. Bra. Jag sa att det var en bra idé det här med fotorna. Ge mig en dag till och du kommer inte märka att vi har flyttat. Snälla Gustav, det går inte att hålla kvar det som varligt. Ja, det är möjligt. Men ingen ska i alla fall komma och säga att inte jag har försökt. Jag var hos mäklaren idag. Och nu är den lägenhet som vi skulle ha upptagen. Jag gav dig ett förtroende och vad gör du då? Jag missbrukar det förstås. Hur ska man annars få som man vill? Nu har jag sagt till honom att leta ny lägenhet i alla fall. Bara så att du vet. Visst. Låt honom leta bara. Mig skrämmer han inte. Hej Max. Står du ute och vara här hos oss då? Nej. Men det är bara 18 dagar kvar sen är min lägenhet klar. Ja, vi måste försöka hitta tid och ses lite. Jag har ju så tokigt mycket att göra nu med det här bygget nere i centrum. Ja. Nej, jag har också massor att göra nu. Rolf kör ganska hårt med mig. Ja, men han är en bra chef. Jag menar, är man duktig så märker han det, du? Nej, hörni. Det är dags att värma lasagne. Max, kila över och hämta Lina och säga till middag nu. Du tror inte att hon vill äta hemma hos sig med Jan och Greta? Nej, älskling. Jag tror faktiskt att hon vill äta med sin familj. Men hennes familj är John och Greta. Inte så länge jag lever. Och dessutom så har jag fått för mig att John gärna vill vara lite ensam också. Nu ljuger du också. Ja, det är möjligt. Hej! Hej, gumman. Vad bra att ni var hemma. John undrar om ni vill komma över till oss och äta middag. Han håller på att grilla svärdfisk. Tack, gumman, men vi äter inte svärdfisk. Men hälsa så gott. Kom, Max. Hoppa. Först lurar du oss att vi blir grannar. Sen lurar du mamma så att hon inte får komma in till stan. Och nu är du oförskämd mot Jan. Vad hade du tänkt som din nästa grej? Jag vet inte, jag har några lösa idéer. Men inget som är bestämt. Okej. Vi går och äter nu i alla fall. Hej då. Ja, Lina, kom tillbaka. Kom, Lina. Yes. Förlåt. Det är bara att jag tycker så väldigt mycket om när du är här. Så jag blir så ledsen när du är tillsammans med den där Jan. För då kan inte du vara här lika mycket. Förstå? Det var snällt sagt, pappa. Ja. Men korkat. Ska du med hem till min familj och äta svärdfisk eller inte? Det ska jag. Mm. Det var snällt av John att bjuda mig. Du tog emot att säga det där, va? Ja, inte så farligt som jag trodde faktiskt. Mm. Det var snällt av John att bjuda mig. Det var snällt av John att bjuda mig. Såg du hur han hade förstört vårt gamla sovrum? Du menar att de hade flyttat sängen närmare fönstret? Ja. Herregud, ska Lina vakna varje morgon med sol i ögonen? Så jag tyckte vi hade så himla roligt första halvtimmen när vi satt där. Och sen så hände någonting. Var det John som sa något, eller? Nej, men jag tycker bara det är så tråkigt att han alltid ska komma in på en massa oväsentligheter. Du menar musik och litteratur? Ja. Ja, men allvarligt talat, älskling. Karl har inte sett en fotbollsmatch i hela sitt liv. Det är inte friskt. Jag tycker ni ska försöka hitta ett område där ni är jämlika, där ingen har något försprång, där ni bara kan ha kul. Ja, jag får väl försöka för stackars Linas skull. Vad är allt det här för något? Ja, men det är ju de här förslagen som jag sitter med nu. Ja. Till bygget. Och vad blir det då? Alltså,
Du är ju en vanlig människa. Mm. Eller det är du ju inte. Du är ju en mycket märklig människa. Men du är ju en vanlig kommuninvånare. Ja, tack. Och om du var jag hade till uppgift att tillgodose behoven för så många invånare som möjligt. Vad ska man välja? Konsthall, hantverkscentrum, konserthus eller sporthall? Förlåt, det där var väl inte ens en fråga? Nej, men okej, jag vet. Det är klart att du förstår vad jag tycker. Ja. Men älskling, lyssna nu. Det är faktiskt inte intressant. För här tycker jag att du ska följa din egen instinkt. På så sätt tjänar du folket bäst. Det var fint så. Ja, jag har tagit det från McKayan. Det är när Seb vill att Luke ska bli sheriff. En av de finaste scenerna i tv-historien. Om man inte räknar med Bengt Grives avskedsintervju med Björn Borg förstås. Herregud, där sitter han grabben. 26 år gammal. Världens mest lyckade människa. Och plötsligt är allting bara slut. Och man såg i Bengt Grives ögon hur han älskade den här killen. Gråter du, Gustav? Nej, inte alls. Så nu! Så du menar att den här Hanna Barbara som gör flinta, skobidoo och allt andra roliga inte är en tjej? Nej, det är efternamnen på två gubbar. Jag blev också förvånad. Hej, älskling. Tycker inte du som vi att den här tjejen Hanna Barbara gör väldigt roliga tecknade filmer? Nej, men det är ingen tjej. Det är två döda amerikaner. Har du hunnit prata med John då? Har ni bestämt för att ni ska åka? Visst, vi sticker på fredag. Nej, vad kul! Vart då då? Ja, han ska se någon teaterföreställning och jag ska på fotboll i Norrköping. Men hela idén var väl att ni skulle göra någonting tillsammans? Jo, jag skojar bara. Vi ska åka och fiska. Ja. Men sa inte pappa något om att vi skulle iväg? Nej. Men jag såg att han var ledsen över något. Jaha, nu gjorde jag då efter mycket överväganden som du sa i alla fall. Vadå? Bytte du det där lite lenare toapappret? Jag la fram det förslag till kommunen som jag själv tyckte bäst om. Bra, älskling. Bra. Vad blev det? Det blev centrum för konsthantverk. Är du dum i huvudet? Vadå? Ja, men du sa ju att det skulle bli en sporthall. Sa jag väl inte. Jag sa att en sporthall var ett av förslagen. Ja. Ja, men jag tyckte ju det här förslaget var bättre. Därför att konsthantverket behöver allt stöd det kan få. Annars kommer den kunskapen att dö ut. Ja, men det är det som är meningen. Allt onödigt som inte människor behöver försvinner av sig självt. Mammutarnas extrabetar, Maud Olofsson. Jag förstår att det är väldigt många som är besvikna nu, men då får jag ta den konflikten då, för det är en del av mitt arbete. Ja, okej, då kan jag tala om att du har väldigt mycket arbete framöver. Hej. Oj, vad kommer han att göra, tror du? Ja, antingen går han iväg och köper chips, eller så känner han lukten av nygrillat. Jag tycker det är roligt att du trivs så bra med Gustav. Ja. Han är faktiskt den första vuxna som jag inte behöver låtsas ha roligt med. Mm. Är du arg för att han köpte det här huset istället för en lägenhet i stan? Nej, det är klart att jag var sugen på något nytt. Men ja, så känns det ju inte så kul att se sitt gamla hus varje gång man tittar ut genom fönstret. Jag tycker i alla fall att det är jätteroligt att ni bor så nära. Det är mysigt. Men jag tycker det är jättemysigt att bo så nära er, såklart. Så du lovar att säga åt mäklaren att sluta tjafsa om andra lägenheter? Har Gustav pratat med dig? Han gav mig en lapp om vad jag skulle säga. Men det där sista tyckte jag blev för mycket. Att vilja flytta ifrån sina barn är egentligen detsamma som att vilja döda dem. Eller hur? Så skulle ett barn aldrig säga. Jag sa åt honom att det skulle genomskåda det.
Max, vad är detta? Har Berglund 360 000 på sitt sparkonto? Men pappa, de där uppgifterna är hemliga. Ingenting är hemligt för posten. Du jobbar inte för posten längre. Brevbärare är man tills man dör. Sen kommer man till brevbärarhimlen. Jaha, hur är det där då? Som i Vivalla, fast alla är brevbärare. Mamma, kolla här. Det är en grej jag inte förstår. Alltså, Rolf har sagt åt mig att bevilja det här lånet till Valdemar Holm. Mm. Men om du kikar här så, han har ju en säkerhet, en fastighet. Men om man tittar i hans gamla papper så har han använt samma säkerhet förut för andra lån. Mm. Sen har du överbelånat dem, menar du? Ja, flera gånger. Ja, dessutom har han fonderat medel från tidigare räkenskapsår. Mm. Får lägga upp det som ett interimslån då. Men finns de här orden på riktigt eller vet? Vi retas bara, älskling. Men oroa dig inte. Snart ska vi börja prata om mat och fotboll. Så. Nej, men du har rätt. Du får visa Rolf där imorgon då. Ja. Jag vet inte vad ni ska göra, men jag går i alla fall och lägger mig. Det blir en hård dag imorgon. Ja, jag såg att du hade ställt fram labyrintspelet där. Ja. Skämta på det bara. Men imorgon ska du få höra folkets röst. Mm-hmm. Jag hade hoppats lite grann på att få höra det redan idag. Jag tycker det är roligt att se vilken energi du har fått av det här. Ja, roligt. Låt mig säga så här. Vi kräver en sporthall. Mm. Och vilka är vi då? Är det du och Pettersson? Inte bara. Ja, jag förstår. Ni har fått med den där lilla stackaren med cheferhunden igen. Nu är det så att i en demokrati, älskling, så är alla röster lika mycket värda. Mm, inte hans tyvärr, därför att Roger Mellberg är en av de fyra som är omyndigförklarade i vårt län. Så han får inte rösta. Ja, men imorgon kommer du och din Angelica få se att tillsammans är vi starka. En för alla. Alla för det. Kedjan är inte starkare än sin svagaste länk. Bättre fly än illa fäkta. En sockerbagare här bor i stan. Hej pappa. Hej gubben. Vad har du på dig för någonting? Min demonstrationsdräkt från 77 när de slutade sälja mellanöl på Konsum. Jaha, så du och Pettersson var ute och demonstrerade idag? Ja, det kan du ge dig på. Det luktar bränt. Vad gjorde ni? Satt ni eld på er själva? Vi hade ett fackeltåg, en mäktig manifestation. Och så gick vi omkring med en namnlista också. Vi fick upp över 100 namn. Vad bra. Vad gör du nu då? Jag försöker komma ihåg dem, för min lista kom lite nära Petterssons fackla. Du kan ju inte sitta och hitta på namn själv. Nej, jag vet. Det är lite svårt. Kan inte du hjälpa till? Ska du inte ge dig? Det där kommer ju aldrig att gå. Hej gumman, är du lite mör kanske? Mör? Ja. Det var inte en vanlig maktfullkomlig onsdag för dig, Rune och Margareta, det där inte? Nej. Vi såg från fönstret hur du och Pettersson antastade folk nere på torget. Vi uppmuntrade folkviljan. Det är märkligt vad folk är snara till handling bara man visar lite ledarskap. Du menar hur de kastade ut det från tobaksaffären? Ja, det var Roger Mellbergs fel. Hans chefer åt upp några vykort som tydligen var väldigt märkvärdiga. Går det för dig då, Max? Pratar du med Rolf idag? Ja, och jag fick beröm. Det var tur att jag var så uppmärksam, sa han. Du ser. Han märker när man är duktig och om han får upp ögonen för dig så kommer du att få fler och fler ansvarsfulla uppgifter. Det kan du få av mig på en gång. Hjälp mig nu komma på lite fler namn som inte går att spåra. Alltså det här är för dumt. Du sitter här och förfalskar en namnlista som du ska ge till mig imorgon. Inte bara det kan jag tala om. Roger Mellberg har komponerat en protestsång, Stoppa konsten. Och jag säger bara så här, om inte du och Pettersson väldigt snart slutar att tjata om den här sporthallen, då är det här äktenskapet över. Jag kan ta för att vi behöver inte tjata alls, för vi har redan skickat en skrivelse till Stockholm där vi påtalar era maktmissbruk. Ni har gjort vad då? Ja, det där skärade till tror jag. Ja. Det kan bli KU-förhör, sa Pettersson. Och det lät så spännande så jag glömde fråga vad det var. Nej, men Lena, det är lika gott att du lärde hålla isär de här sakerna nu, förstår du? För en torget idag var det folket mot makten. Men här hemma är det fortfarande bara Lena och Gustav. Mm. Eller kanske bara Gustav. För mäklaren visade mig en väldigt fin liten tvåa idag. Och det var jäkligt lockande. Så där utpressning, förstår du, det går jag inte på. Jo, jäkligt men Vivalla behöver en sporthall. Och till skillnad från vissa andra kan jag hålla isär yrke och privatliv. Ha! Jag tror att det räcker där någonstans, pappa.
Nej, men vadå, gubben? Du tror inte att mamma menar allvar? Ja, det där behövde mamma. Det har varit rätt mycket för henne sista tiden. Det är bra att saker och ting kommer ut, va? Det är ganska mycket som kommer ut. Ja, det är ingen fara. Det är nyttigt för dig att se det här. Nyttigt. För det är såna här stunder man ska komma ihåg sina ideal, tror du. Ja, när det blåser som hårdast, det är då man ser vilket virke båten är gjord av. Var ska du? Jag ska äta ute ikväll. Vart då? I trädgården. Jag behöver inte bli bästa kompis med Gustav. Han har ordnat det här huset åt vår familj och det är jag tacksam över. Det räcker. Är du fortfarande sur för det där med svärdfisken? Jag tyckte att det var onödigt provocerande av honom att stå bredvid och grilla korv. Han kunde väl åtminstone smaka. Men gör det här nu, älskling. Snälla, för min skull. Det är 2 dagar. Ni bor i varsitt tält och det ska vara jättevackert där vid Vallforsen. Nej, nu kommer jag. Vadå då? Jag har väl inte sett att vi har gjort om köket än. Jaha. Oj, förlåt, jag har gått fel. Hej, pappa. Ge mig ett glas vatten, ja. Tack, och en smörgås. Pappa. Förlåt, jag kom av mig. Det var inte det jag skulle säga. Fult ni har gjort det här. Nej, det gällde den här fiskutflykten, John, som du har tjatat så mycket om. Det blir ingen. Nej. Varför inte det? Det är för att jag har fått ett kulturellt uppdrag. Vansinnigt nere i centrum måste ju stoppas. Vadå för vansinne? Ja, men kan ju fråga dig istället, John, du som är så intresserad av konst och kulturfrågor. Handen på hjärtat. Visst är handarbete skit? Ja, nej, det tycker jag väl inte att man kan säga. Ja, så det kan man inte säga, det kan man inte säga. Nej. Och varför inte? Törs du inte? Okej, Gustav, du vann, du får som du vill. Ja! Yeah! Vet du vad jag pratar om? Nej, men det är så sällan jag får som jag vill, så jag blir glad av det. Rune ringde precis och han berättade det, att de har fått in en massa namnlistor, äkta namnlistor. Och det är tydligen så att folk vill ha en sporthall på riktigt. Är detta sant? Ja, tyvärr. Så konsten är dömd att kämpa i motvind, men det är väl så det ska vara? Ja, exakt så ska det vara. Folk har smak. Nej till konst, ja till sport. Tänk om vi alla kunde samlas bakom de orden. Vad mycket lyckligare vår värld skulle vara. Herregud. Är du hemskt besviken? Nej. Känner mig kanske lite överkörd, men det här är vad folk vill ha, så. Ja, den här gången är det ju inte jag. Det är Örebros befolkning som har tyckt till. Mm. Ja, men du kan se det så här. Du kommer bli ihågkommen som den som lyssnade till folkets röst. Den som stod på de goda sida. De goda, så du menar konsthantverkare är onda då? Ja, om man sätter mössor på vedträn och målar tomta på sten och tar 300 spänn, då är man ond. Ja, nu får du i alla fall tid att åka på den där fisketuren med John. Ja. Ja, jag måste ställa upp på det för Linas skull. Mm. Nej, men hej gubben, vad roligt att se dig hos mamma och pappa igen. Kan du inte sova? Vill du ha glas och boj kanske? Tack, det är bra. Jag skulle behöva prata med mamma om en sak bara. Ja, visst. Kom och lägg det här, gummen. Jag fick ett nytt jobberbjudande av Rolf idag. Men det är det jag har sagt. Han ser direkt om han är ambitiös. Ja, fast i Malmö som projektledare för något. Ja, men Malmö det går ju inte. Du ska ju bo här. Jag har faktiskt ingen riktig lust att flytta dit. Men samtidigt vet jag inte om jag vågar tacka nej. Inga problem. Vad har den här Rolf för telefonnummer? Nej, men sluta nu, Gustav. Klockan är 11:15. Men han är ju bankdirektör. Han sitter upp och dricker konjak och räknar pengar så här där. Mamma, hur tycker du jag ska göra? Ja, men om du frågar mig så är det klart att jag tycker du ska ta det. Man vet ju inte vad som leder till vad och dessutom så kanske Rolf har en plan för dig. Ja, att splittra vår familj. Ja, jag får fundera på saken. Ja, gör det. Och sen tackar du nej, gubben. Godnatt. Godnatt. Så
Alltså, jag vill bara att han ska ha självförtroende nog och våga pröva nya saker. Det är vad jag vill ge honom. Mm. Exakt så resonerade mina föräldrar när de uppfostrade mig också. Ja, då kanske jag får tänka om det. Är det någon av er som har hört något från Jan och Gustav? Nej, undrar vad de gör nu. Jag hörde på radion om en stor skogsbrand utanför Omberg. Men de skulle väl låta ett annat håll, va? Mm. Men de var säkert kul. Jag tycker synd om pappa. Han är lite rädd för Gustav. Nej, det är han inte. Han förstås inte riktigt på honom bara. Nej, men Gustav, han är lite grann som Rubiks kub. Hur man än vänder och vrider för att försöka få ihop honom så är det alltid någonting som blir lite fel. Hej! Hej. Nej, men hej Max. Pratar du med Rolf nu? Tog du jobbet i Malmö? Jag hann tyvärr inte. Polisen hade redan hämtat honom. Polisen? Ja. Ja, jag gick igenom de lån Rolf hade beviljat det här året. Ja. Och det var minst 20 stycken utan säkerhet. Så då ringde jag upp till huvudkontoret. Sa som det var och ja. Men... ja, de tror att han måste ha fått pengar vid sidan av på något sätt. Rolf? Nej, inte Rolf. Jag har jobbat ihop med honom i 10 år. Herregud, det var ju jag som anställde honom. Och nu har jag sett till att han fått sparken så cirkeln är sluten. Och vad händer nu då? Cecilia Lundgren på huvudkontoret ville träffa mig ikväll, så vi får se. Va? Är ni redan tillbaka? Nej. Vadå nej? Vi åkte aldrig, vi struntade i fisketuren. Nej, men ni skulle ju göra någonting. Men det gjorde vi gick på bio, fast vi såg olika filmer. Jag såg den nya tecknaren och John såg den svartvitt skjuta, eller hur? Hela vitsen var att ni skulle göra någonting tillsammans. Alltså ni kvinnor, ni har så svårt att förstå att vi män, vi kan ha den här typen av öppna vänskapsrelationer. Vi behöver inte hela tiden umgås vara trevligt ihop, eller hur John? Ja, tack för en jättetrevlig kväll känner jag. Mycket trevligt, det ska vi göra om tycker jag. Redan nästa söndag, vad säger du? Du kan gå och lyssna på den här panflöjt-tanten du sa var så duktig. Så sitter jag hemma och ser på fotboll. Ja. Vi kan väl äta middag tillsammans i alla fall. Ja, men förstör inte det här när John och jag har haft det så trevligt ihop. Hej då kompis, hej hej, kul, tack tack. Nej, men nu tycker jag att vi tre ska mysa med en liten middag på någon restaurang. Vad säger ni? Och John verkar ju vilja vara lite för sig själv också. Hej då, pappa. Hej då, Lina. Och glöm inte vem som skapat dig. Nej, jag tycker om att säga sådär när hon börjar bli lite för självständig. Var det skönt att slippa fiska då? Verkligen. Har du någonsin fått någon fisk till Gustav? Ja, visst har jag fått det. En 3 kilos gädda en gång. Med tummen, jag skulle lyfta upp mina solglasögon på vassen. Jo, jag tänkte höra. På hemvägen så passerade John och jag byggplatsen där sporthallen ska stå. Och det var en väldig massa tanter där. Ja, men de skulle träffas där och fira lite. Fira? Jag tror du skulle bli besvikna. Ja, så varför då? Aha. Ja, ja, ja. Du har inte vågat berätta det för dem än. Berätta vad då? Att det ska bli en sporthall. Nej, det ska inte bli en sporthall. Det ska bli ett centrum för konsthantverk. Mm. Vad sa du? Jag sa att det ska bli ett centrum för konsthantverk på den gamla parkeringsplatsen bakom torget. Ja, men du... Ljög för dig, ja. Ja. Det är riktigt. Ja, men varför? För att få arbetsro, Gustav, för att slippa ha dig och Pettersson springande utanför mitt fönster. Men se inte så förvånad ut. Det här är politik. Man lovar en sak för att få folk med sig. Och sen när det är lugnt så gör man ändå som man vill. Nej, men lägg dig nu. Ska det verkligen vara så här? Nej, men du kan ju tänka så här också. Du lurade mig på en lägenhet i centrum. Och nu lurar jag dig på en sporthall i centrum. Alltså är vi kvitt. Sover ni? Gå och lägg dig, Max. Du ska inte behöva uppleva din mor så här. Pappa är besviken för jag lurade honom lite grann. Trodde du verkligen på den här sporthallen, pappa? Ja, det är klart. Om jag inte kan lita på min egen fru, vem ska jag då lita på? Jag ville bara berätta att jag pratade med Cecilia Lundgren på huvudkontoret.
Och de har erbjudit mig ett nytt jobb. Stackare. De frågade om jag ville ta över efter Rolf. Rolf? Men då är du ju chef för hela Örebro-kontoret. Ja. Ja, det är på prov först i 6 månader. Men går det bra så får jag fortsätta. Ja, men brevbära chansen då? Ja, du, jag tror nog att den finns kvar. Om nu Max skulle kanske tycka att det skulle bli lite tråkigt där på banken. Men Max, grattis. Gubbe. Vad är det, pappa? Jag tänkte bara att nu är det ju bara 2 veckor kvar innan du ska flytta. Kan du inte ligga mellan mig och mamma som du gjorde när du var liten? Okej, okay. I 2 minuter då. Ja. Men då får du lova att inte berätta en saga om någon brevbärare. Ja, jag lovar. Det var en gång en postmästare. Inte postmästare heller. Nej, okej, okej. Det var en gång en semestervikarie som skulle sortera julkort. Men korten, ett av korten var så finurligt frankerat så ingen kunde komma på vart det skulle. Aha, tänkte man. Aha, här behövs en detektiv. Brevbärare? Ja, just det. En brevbärardetektiv. Alltså ingen vanlig brevbärare som inte ska berätta om det. Alltså brevbärardetektiver, de utbildas i läger som är så hårda att bara en överlever varje kull. Okej, okay, pappa, ta en vanlig brevbärarhistoria. De är ändå rätt korta. Okej. Okay. Pettersson och jag hade försovit dem. I detta läge... Nej. Ja, men vänta, kan man starta kvar? Vadå, rullar den inte? Nej, det rullar den. Ni måste prata med som är inspirerad, annars är det bara borta så. Är du dum i huvudet? Vadå? Ja, men du sa ju att det skulle bli en kon...